Okej, för er som är intresserade så tänkte jag försöka köra igång en graviditetsvlogg där jag uppdaterar min video varje vecka och svarar på specifika fasta frågor om graviditeten och hur det går och så. Så jag har en del frågor att ta mig igenom. Tänkte bara köra igång. Så första frågan. Hur stor är bebisen den här veckan? Och den här veckan är bebisen, om jag inte har helt fel, så är den i storlek av en avokado. Yes! Vår bebis är i storlek av en avokado. Hur långt gången är jag? Jag är i vecka 16, så 15 plus 5 för att vara exakt. När har vi beräknat BF? Vi har den 9 mars än så länge. Och efter 2 ultraljud, en i vecka 12 och 13, så var det precis på dagen rätt beräknat. Total viktuppgång. Jag har faktiskt inte vägt mig sedan jag var sist hos barnmorskan. Och då hade jag gått upp 5 kilon och det var vecka 11 var jag sist. Så jag hade gått upp 5 kilo då. Mammakläder. Ja, jag har mammas strumpbyxor som jag har köpt. Jag har köpt ett par mammabyxor men jag har inte använt dem ännu för de är lite för stora fortfarande. Runt precis i magen. Men det är det jag har just nu. Sen har jag lite basic-kläder som är lite större och bekväma att ha på sig. Sen, jag sover helt värdelöst. Jag går upp minst 2-3 gånger om natten. Inte alltid för att kissa utan bara går upp av ingen vettig anledning. Sover, drömmer väldigt mycket livligt, mardrömmar och ja, vilket gör att jag är väldigt trött under dagarna. Så nej, jag har ingen direkt bra sömn och jag har nog inte haft det sen allra första början. Bästa stund den här veckan. Ja, det måste ha varit i natt faktiskt. Eller igår natt när jag och maken låg i sängen och bebis rörde sig jättemycket. Och båda vi kände det när vi la handen på magen. Det var som små tickningar och så här, man kände så här, som en liten fisk som simmade där inne. Så det är nog veckans bästa händelse om man säger så. Rörelser, ja. Det känner jag. Det är inget enorma, massiva rörelser liksom. Bebisen är ju ungefär så här stor den här veckan. Men ja, jag känner rörelsen. Speciellt när jag ligger på höger sida. Och då antar jag att bebisen ligger med huvudet mot höger och fötterna mot vänster. Så ja, jag har känt lite rörelsen. Cravings? Ja, alltså. Tomat är väl den jag har märkt som är min craving då. Och cowboy. Men jag kräver inte riktigt att jag dör om jag inte får det, utan det är något som jag är sugen på som jag annars inte brukar vara sugen på. Så för mig är det väl tomat och O'boy som är den mest markanta skillnaden. Symptom. Den här veckan har jag fortfarande ont i mitt ena bäcken, vänster. Inte alls lika starkt som jag hade på höger. Men jag har lite känningar i den. Nästäppa, förutom nätterna, dålig sömn. Magen är väl inte riktigt som den brukar vara fortfarande. Kommer nog fortsätta så. Väldigt andfådd. Utan att anstränga mig. Om natten så har jag hjärtklappningar. Vilket också är vanligt. Väldigt törstig. Och mer trött. Of course. Jag måste powernappa varje dag. Annars så klarar jag mig inte. Och nog är det för att jag har så dåliga nätter också. Vad mer? Kissa gör jag fortfarande rätt så ofta, men det kanske är för att jag dricker mycket mer också. Jag tror att det är det jag kommer på just nu som var de mest markanta symptomerna. Kön. Jag har ju från den allra första början trott att det är en pojke. Så jag tror fortfarande att det är en pojke. Och vilket typ 99% av alla som känner mig också tror att det är en pojke. Maken ville gå emot och säga att det är en flicka. Men för oss spelar det ingen roll vem det är, om det är en pojke eller en flicka. Jag har ju själv två bröder så självklart skulle det vara lite roligare med en liten flicka. Men det spelar absolut ingen roll. Labor signs. Här frågar på engelska så jag försöker översätta. Labor signs. Nej, jag antar att det är typ förverkare eller något sånt. Verkar. Nej, eller sammandragningar. Nej, inget sånt. Om naven är ut eller in. Definitivt in fortfarande. Hur du känner angående graviditeten. Väldigt glad, väldigt harmonisk, väldigt lugn, ostressad, förväntansfull. Ja, bara positivt.
inga rädslor eller oron än så länge. Och kanske inte kommer, eller får vi se. Men än så länge är jag väldigt glad. Och väldigt glad och positiv och harmonisk på alla sätt och vis. Vad jag saknar. Vad saknar jag? Som jag har totalt tagit ett steg ifrån. Det är cola kan jag sakna ibland. Kaffe, fast jag uppskattar inte det lika mycket. Jag har testat, jag har druckit koffeinfri kaffe. Men jag tycker inte det är lika gott alls som jag tyckte förut kaffe var. Men jag kan sakna den här känslan att bara gå och köpa mig en latte. Och tyvärr så är det så här i Sverige att koffeinfri kaffe finns typ inte att köpa om du är på ett café. De har liksom inte det. Det är inte som i USA, du kan ta allting dika. Och sen saknar jag sushi givetvis, den här riktig lax-sushi. Så nu käkar jag mamma sushi, men jag saknar lax-sushi. Det är väl det enda jag saknar, att komma in i mina kläder. Jag har typ växt ut 90% av min garderob. Så typ det. Men det är ingenting som jag inte kan leva utan. Vad mer? Vad jag ser fram emot? Det närmaste jag ser fram emot givetvis, det är vår rull, alltså rutinultraljudet. Som vi har den 12 oktober. Och förhoppningsvis får vi reda på vem det är som gömmer sin mage, om en flicka eller en pojke. Så det är det jag ser fram emot först. Jag har liksom så små milstolpar som jag ser fram emot. Och sen har vi med rullet, så har vi gått halva tiden. Vi får reda på vem. Jag är anfådd nu, bara jag pratar. Så jag har små milstolpar som jag har på vägen. Så min närmaste milstolpe som jag ser fram emot är just rullet. Och vad mer? Och så sista frågan är en milstolpe då. Milstolpe är jag kunna känna bebisen definitivt. Det har jag gjort nu. Det var de frågor som jag tänkte svara på veckovis. Om ni inte har några andra frågor som ni vill att jag lägger in eller så. Och så tänkte jag givetvis avsluta med att visa hur magen ser ut nu. Så här ser ni magen framifrån. Vi ser enkelt lite. Framifrån och från sidan. Så här min lilla kula. Och från andra sidan. Så ja, jag har fått en kula. Ja, jag hoppas att ni gillar den här videon och kommer fortsätta göra dem. Jag gör dem inte privata utan delar med mig gärna. Så fler kan få ta del av hur det går och kanske själva är i samma tidsaspekt som jag eller lite efter och kan få lite tips hur det är på vägen. Så det var allt. Ha det bra. Hej då.